Nicoline, det blir seger mot AIK. Hur ser du tillbaka på den matchen? Nej, men jag syns det är en god kamp för vår sida. Vi löper riktigt mycket på skøjter och det kan man se i alla perioderna. Vi laver några små fel här och där, men jag syns att vi redder dem gott och det är därför vi vinner idag. Vi får en bra start där, 1-0 efter bara en minut av Ronja Savolainen, men sen måste hon utgå. Vad säger du först och främst om målet och sen att man tappar en sån spelare? Målet, det var ett gott mål, gott press. Det är alltid en god säkerhet att komma föran så hårt i en kamp. Ronja så blir nödt till att gå ut av kampen, och självklart ärlig, för hon är en stor profil på vårt håll, men som vi också ser så är det Ida träder in och Pernilla träder in i kampen och de gör det också supergott, så dessvärre Ronja röj ut, men vi har någon som kommer in gott i kampen. Vad säger du om själva matchen? Det blev mycket spel i powerplay. Ja, riktigt mycket spel i powerplay, och vilket är gott, för vi ska så får vi öva på det och några goda mål i powerplay också, så det var supergott att få öva något powerplay. Ett mål från din klubba, du verkligen siktade in dig och så tryckte upp pucken. Ja, jag tänkte faktiskt på att spela först på den andra stolpe och så tror jag hon snöd lite och så var det öppen upp i högra hörnet och så satt den där. Fint mål. Imorgon väntar möte med SD. Vad har du för tankar inför den matchen? Ja, men vi vet att SD är ett hårt arbetande håll, så vi ska bara ut och löpa på skøjter och ta en sejr igen imorgon.